Jag brukade se upp till grabbarna på gården. Lärde mig tidigt att pojkar inte gråter. Förlåt mig, syrran. Synderna är många, behandlade tjejer som skräp. Finns mycket som jag ångrar, för jag lärde mig att prata med nävar och skällsord. Växte upp bland överdos i gäng och självmord. Känslor blev till depressioner och våld. Kanske därför hela livet gått i toner i moll. Före figur och förebild, borde haft någon. För jag ser hur män och kvinnor går åt olika håll. Som i en svart natt. Varmt välkomna hit ska ni vara till Bildningsbaren. Ni tappra skara. Härligt. Kan vi inte samlas här i mitten så att vi får liksom en bra dialog med varandra? Ni som sitter lite på kanterna, flytta jättegärna in i mitten. Jag ska säga så här, det är nu som agnarna skiljs från vetet, eller hur? Det är de som väljer bildning, de är här. Och de som väljer sport, de är där borta. Jag har rustat mig med två flaggor här. Panelen ska få den ena, jag håller hårt i den andra. Så när vi hör det där fantastiska jublet där utifrån, då kan vi liksom alla här kollektivt vara med ändå. Cecilia Nebel heter jag, och jag har glädjen att få leda Bildningsbaren, som är Malmö universitets populärvetenskapliga samtalssatsning. Och i vanliga fall så är vi på en restaurang på Möllevången i Malmö, där vi bjuder in alla som är intresserade av att vara med och diskutera. Vi lyfter aktuella och viktiga samhällsfrågor. Vi bjuder in forskare, kulturpersonligheter, experter och andra för att mötas och dela med sig av nya perspektiv. De här samtalen de filmas och kan ses i efterhand. Så om ni går in och söker på Bildningsbaren, googla det, så dyker det upp en massa filmlänkar. Det finns mängder med spännande samtal. Och även detta filmas och dokumenteras här idag. Jag hoppas att alla är bekväma med det. Idag ska vi prata om någonting som är väldigt angeläget och också väldigt komplext och egentligen inte alls går att avhandla på 45 minuter. Men vi kan i alla fall börja en diskussion. Vi ska prata om kriminalitet, vi ska prata om skola och maskulinitet. Rubriken för det här seminariet är lite tillspetsad. Den är skolan ett vassare vapen mot kriminalitet än hårdare straff? För som ni vet, samhällsdebatten har ju ganska ensidigt den sista tiden handlat om att man ropar på fler poliser, man diskuterar effekten av hårdare straff. Men vad kan göras innan dess? Hur jobbar vi preventivt på nya sätt? Och vilken roll kan och bör skolan spela i detta? Det är vad vi ska diskutera. Och jag har en fantastisk panel som är redo att ta sig an denna uppgift. Jag vill säga välkommen till tre gäster. Det är Marie Torstensson Levander, välkommen upp, forskare i kriminologi och professor vid Malmö universitet. Vi ger henne en applåd. Vi har Malin Ideland som också är professor fast i utbildningsvetenskap och från Malmö universitet. Välkommen du också. Och Shahab Ahmadian, producent och processledare inom organisationen MEN. En stor applåd. Välkomna, kära panel. Vem ska hålla flaggan? Absolut. Mitten där, ja, det är bra det. Så har vi en här ute på flanken hos oss, får vi se. Vi lär ju höra. Shahab, jag vill börja med dig. Yes. Vi såg en liten del ur en musikvideo här. Vad var det för någonting? Det var från en låt som heter Det börjar med mig. Som vi gjorde med ett tidigare projekt vi hade som heter Fatta man. Där vi fick lite uppdraget att prata med killar om sexuellt våld. För 4 år sedan började vi det projektet. Och då var det helt nytt. För alla var så, vadå killar? Alltså det var en kvinnofråga, tyckte man på något sätt. Ja. Så vi försökte hitta så här olika sätt att kommunicera med män. Det är inte så lätt alltid. Jag tror inte alla män kan inte placera sig i den rollen. Så här, vadå sexuellt våld? Det är inte jag. Jag är ju den snälla killen. Det är de där borta. Och vi försökte någonstans så här förmedla ett budskap om att så här, man ska vända blicken inåt och förstå så här att man måste liksom börja med sig själv om man ska förändra på världen. Mm. Och den här musikvideon, varför gjorde ni den? För att det är liksom ett så bra sätt att kommunicera. Jag tror på kultur. Ja. Alltså man kan förändra så mycket med kultur, med manliga förebilder.
För det finns inte, alltså, eller nu finns det ju lite mer, men då fanns det inga andra. Alltså, jag tror att män måste hålla andra män i handen och säga så här, kom och testa det här, det är inte så farligt. Mm. Det, och då är det kanske lite bättre med offentliga personer än om jag gör det. Och musiken kan också vara en väg att nå fram. Precis. Ja. Jag ska presentera dig ordentligt. Du jobbar ju med unga killar och män inom organisationen Män och projektet Mannen Myten. Och du har tidigare jobbat med, som du säger, Fatta man och kampanjen Det börjar med mig. Och inom det här projektet Mannen Myten så samtalar ni med unga killar och män om maskulinitet och framförallt om destruktiva maskulinitetsnormer. Får du förklara, vad handlar detta om? Vad är det ni gör? Oj. Alltså grejen är den att, alltså, man kan säga att Mannen Myten är liksom en fortsättning på Fatta man. Att vi tog med oss de lärdomar vi liksom, i det projektet, och så startade vi någonting nytt. Och de lärdomar vi någonstans fick med oss var att så här, men fastän vi var bra på att kommunicera, så var det fortfarande samma liksom, typ av män som drogs till oss. Alltså, vi hade en hel armé av så här, Södermalms hipsters som var så här, yeah, nu vi är på er sida och vi ska slåss inom de här frågorna. Och någonstans i den analysen förstod vi att alla som dras till oss är ju de som får makt på något sätt. Alltså så att de som är, så här, är i miljöer där, det är så här, där man får makt och privilegier genom att kalla sig för feministkillen. Det öppnas dörrar. Mm. Och vi kände så här, men vi måste hitta ett sätt att nå de som befinner sig i miljöer där det inte är status att vara feministkillen. Hur gör man det? Det är det som det här projektet går ut på. Att vi ska liksom utforska liksom, vart hittar vi är på de här ställen. Vi är ute i förorter, vi är på landsbygden, vi är liksom på alla de här ställena som, där det inte är lika tillgängligt. Det betyder inte att problemen är mer där, men det är inte lika tillgängligt för män att kunna så här, ta del av vårt budskap. Ja. Så vi är där, vi pratar med unga, vi låter dem sätta ord på det. Och jag tror att efter de här 3 åren någonstans kommer vi... hitta, för sättet man gör det är ju att genom att de ska få äga det själva, inte genom att så här, vi ska komma in och vara liksom det här finare innerstadsfeministkillen som ska lära upp dem hur man, utan så här, vi är också en del av den här processen och vi måste låta dem få äga den processen själva. Men vad är det för frågor ni jobbar med då? Vad är det? Det handlar om våld, det handlar om manlighet, alltså bara att förstå att vi är män är ju också ganska nytt. Vi kom på det för 50 år sedan. Ja, det är män. Alltså, just det, vi är män, det betyder någonting. Så här. Så någonstans är det så här, man börjar väl processen där. Ja. Och sen så förstår man liksom att så här, alla de här grejerna som vi män föds med och lever i, hur, liksom, hur pass formade vi är, hur, så ska vi prata kriminalitet och våld, så är vi, alla män måste förhålla sig till våld på något sätt. Vi föds med att så här, vi lär oss att så här, men vi kan ju lösa saker med våld. Våra hjältar, de slår någon på käften och så blir de så här, tackade och de blir liksom hyllade, och då lär vi oss att så här, men det där är ett sätt att lösa grejer på, det där är ett sätt att göra någonting på. Är det för entydigt, alltså att det bara är en sån bild, tycker du, att det blir norm, att det är så man ska vara som kille? Nej, eller jo, alltså det är väl att det finns en bild, alltså det är därför vi heter Mannen Myten också. Det finns ju en mytbild, en sån Terminator-man som alla män förhåller sig till. Sen är inte alla den personen, men den finns där som en liten så här Terminator på ena axeln och liksom säger till den liksom vad som förväntas av en. Men jag är så nyfiken, hur ser det ut när du kommer ut och sätter dig ner med en grupp killar och snackar? Vad är det för frågor du ställer då? Oj, alltså grejen är att vi brukar köra det här i processer. Så att vi brukar liksom göra en föreläsning, vi visar dem såna här videos, vi har ju massa nycklar för att öppna upp dem, så att man kommer inte bara så helt färskt och så här. Nej. Har du tänkt på att du är man? Och har du, nej, vad känner du kring våld? Och så här. Utan när man har de här verktygen, när man har liksom så här metoder som man kan jobba med i skolan, så öppnar de upp sig oftast själva. Att det blir som en dörr, att de känner att det handlar mest om att så här, bygga ett tryggt rum. Att vi bygger ett rum där de känner sig trygga och sen kommer det. Ja. Så jag behöver inte ställa så mycket frågor. Nej. Men vad får du för frågor? Eller vad handlar diskussionen om? Oftast så är det precis det vi... Alltså vi vill skapa en process där killar får syn på sig själva. Och det är där oftast diskussionen landar. Att så här, ja, men jag är uppväxt med det här och jag har liksom... att man ser sig själv i de här olika strukturerna och mönstren som vi pratar om, och att man kan säga så här, men jag känner mig sjukt ensam, att så här, ändå
många kan säga det. Alltså, men som kille är det ensamt. Jag har ingen så här vän jag kan berätta om att jag är kär till. Eller, för det kan vändas emot mig. Eller, du vet, jag har inga kanaler där jag kan visa mina känslor. Eller vara liksom så här, den jag vill vara. Utan jag förhåller mig hela tiden till gruppen av män. Och vad de förväntar sig av mig. Alltså, de säger inte så. De säger jag förhåller, eller jag tänker på vad mina kompisar ska tänka. Och då tänker jag att de förhåller sig till gruppen av män. Så. Ja. Men du, det här med att det är macho att slåss. Är det det? Oj, nej, det tycker jag inte. Alltså, det är så svårt. Ska vi prata om våld? Alltså, man kan inte prata om våld utan att prata om makt. Att det är liksom ett sätt att ta makt på. Mm. Och oftast är det ju liksom så att den gruppen som använder fysisk våld är ju oftast den gruppen som inte har några andra verktyg att ta makt med. Man har ingen plånbok, man har inte ett flashigt språk, man har inte en akademisk bakgrund, man är inte feministkillen, alltså det är också ett sätt att ta makt. Alltså, alla de här grejerna, så att det sista jag har är mina nävar. Jag säger inte att det är rätt för det, men jag säger att vi måste också placera saker i en kontext så att vi förstår. Därför tycker jag inte att det är så här, att det handlar om machonorm. Det är en mycket bredare fråga såklart. Innan vi går vidare, hur ändrar man då synen på vad som är coolt och bra? Kan man göra det genom att man just sitter ner och snackar? Kultur. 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 Ja, alltså gud, varför kan vi inte ha liksom andra hjältar? Varför måste alla vi växa upp med den här hjältarna, en prins som dödar en drake och så får han ligga med en prinsessa och man bara så här, måste förhålla sig till alla de här grejerna? Kan inte bara en snubbe, vi ser kultur, någon sagor om någon snubbe som bara är. Mm. Som blir räddad av en prinsessa istället kanske. Nej. Eller en kvinna eller vem som eller, ja. Vi skulle behöva andra intryck och andra kulturella vägar kanske. Jag pausar dig lite där. Du ska komma in igen i diskussionen, men jag vill vända mig till dig Malin Idelen. Tror vi ska vifta med flaggan. Ja, det lät inte riktigt så. Det lät mer arga tyckte jag. Ja. Vi får se. Du är professor i utbildningsvetenskap. Ja. Och du forskar bland annat om hur föreställningar om svenskhet, vithet och klass påverkar exempelvis hur vi organiserar skola och utbildning. Kan du berätta det där med dina ord lite mer? Vad är det du gör i din forskning? Ja, jag är ju intresserad av normer då också. Och absolut könsnormer, men vad det jag sysslat med på senare år, det är mer klassnormer och normer kring svenskhet och vithet. Och varför jag påpekar detta med svenskhet och vithet är också det att när man pratar om skolan och pratar om problem i skolan så är det ofta den andra, alltså den invandrareleven till exempel som utmålas som ett problem. Och man försöker lösa problemet genom bättre språkkunskaper eller bättre värderingar hos de här den andra. Medan jag tycker att det är också viktigt att titta just på. Men vad är det då som är normen? Det svenskhet, det vi ser som svenskt och det som vi liksom kopplar till en kropp som är vit. Och kanske ligger det väldigt mycket av problemet i när det gäller integration och segregation i skolan. Att vi också måste titta på hur välkomnande är våra normer. Vad är det vi kopplar till svenskhet och vem blir då den som inte passar in i detta i skolan? Jag började med det väldigt mycket i relation till miljöfrågor faktiskt. Det är ju en sån här upphöjd fråga att alla måste jobba med miljö i frågan. Och hur ska man då göra det? Och det som var så tydligt var att allting var väldigt kopplat till klass. Det är ett väldigt starkt medelklassideal. Den som är miljövänlig är också den som kan handla dyra ekologiska produkter och betala klimatkompensera sitt flyg och så. Men det var också kopplat till svenskhet. Att det i Sverige är vi mest miljövänliga i hela världen. Men det är vi ju inte alls, utan vi har ganska kassa på miljö egentligen om man tittar på våra ekologiska fotavtryck. Men jag skulle bara säga hur detta då kopplas till detta. Det är ju det att det här finns så väldigt mycket goda intentioner i skolan och hur man vill förändra elever och anpassa dem. Men det kanske inte alltid är så bra. Vi måste problematisera även det som ser bra ut. Just det. Om vi ska borra lite grann i det där, för du pratar om ett utanförskap, och det gör du också, och det här om att inte passa in, att känna att man inte är en del av en norm på något sätt, och att vi stigmatiserar vissa grupper. Menar ni att det skulle vara en grogrund för att man kanske tar till våld eller går andra vägar?
Jag kan inte svara på det här med våld, men jag kan säga att när man har gjort studier med elever i vad som brukar kallas för utsatta områden, så är det väldigt tydligt att de känner sig utanför samhället. Man pratar om att hade jag gått på en svensk skola, de går ju självklart också på en svensk skola, eller har varit svensk, så har jag haft andra möjligheter. Men idag har jag inte det. Jag skulle vilja bli pilot, men jag blir nog en pizzabagare. Mm. Och att det är den typen att man känner sig utanför och utanför samhället. Och då finns det ju såklart, det vet Marie bättre säkert, att är man utanför samhället så är det klart att våld är en identitet att ta. Ja. Det som Malin pratar om här, känner du igen dig i den här bilden, Chab? Att om man tillhör en skola till exempel som av vissa utmålas som en problemskola, att det gör någonting speciellt med. Ja, men det finns ju liksom ett mindervärdeskomplex, någon form av så här självhat, alltså den internaliserade rasismen på ett sätt som gör att många mår dåligt. Sen om man tar till våld för det eller inte, den är så här svår, men det handlar ju, jag tror att det alltid kommer handla om klassfrågan, den grejen med våld och kriminalitet, att det ser man ju liksom, det handlar ju om så här fattiga och utsatta områden, och det kanske det kan hjälpa till med sen, men det är väl att det om områden, alltså i länder där det är liksom minst jämställt, där är det ju liksom högre kriminalitet, och det finns ju den typen av forskning på. Fast det intressanta är ju där då att när man pratar om de här utsatta områdena, det som görs politiskt är ju egentligen inte så mycket att utjämna klasskillnaderna, utan man försöker istället lösa det med andra medel som extra språklektioner, det kan vara att man ska anpassas till det svenska samhället istället för att se att problemet är kanske det svenska samhället som faktiskt har skapat den här typen av klyftor. Men menar du då att de ansträngningar som görs i ganska god anda för integration egentligen nästan kan få motsatt effekt, att det förstärker ett slags utanförskap? Jag tror att det kan, jag tror att det kan ha båda delar. Det är klart att det kan ha positiva effekter, men vad man samtidigt gör när man pekar ut vissa områden, vissa grupper av människor som problematiska, som är de andra som lever i en svår situation. I det utpekandet så blir ju man också, så förstärks ju identiteten som av utanförskap. Men vad är lösningarna då? Jag menar, du säger att vi ska titta lite mer på innanförskapet än utanförskapet. Ja. Men hur? Ja, men vi behöver väl rannsaka oss själva också. Om man tittar på Nationalencyklopedin vad integration betyder, så står det att det handlar om att man ska, det är en sammansmältning av olika grupper. Men det handlar ju om att båda grupperna kanske behöver förändra sig och vara beredda på att bli av med sina egna privilegier och bli beredda på att förändra sig. Ja. Att inte bara tänka att det är de som då kategoriseras som utsatta som måste förändras, utan kanske även normen. Mm. Intressant. Jag vill spela in dig här, Marie Torstensson-Levander, som ju då är forskare och tittar på kriminalitet, hur den ser ut och vad det finns för orsaker. Nu när du hör Shahab och Malin prata här mycket om utanförskap, kan man säga utifrån forskning att utanförskap är en faktor som förstärker risken för att man ska hamna i kriminalitet? Man kan säga att det är en faktor som, alltså, ökar risken för att man ska hamna i kriminalitet. Men man kan definitivt inte säga att det orsakar kriminalitet. Och det här är ett, jag ska säga, problem eller en fråga som man i kriminologin då brukar benämna liksom det kriminologiska pusslet. Alltså, hur ska vi förklara att det är en överrisk? Ja, men samtidigt så är det så att de allra flesta som växer upp då i utsatta områden eller under besvärliga förhållanden på olika sätt, de blir inte kriminella. Och det är ju då ett pussel som vi måste försöka förklara. Så det räcker inte riktigt att bara komma från utsatta områden. Det är en faktor som kan bidra. Ja. Sen är det också lite frågan om vad vill man förklara. Man kan ju tänka sig att antingen vill man förklara hur man under sin uppväxt blir en person som kan tänka sig bryta mot regler. Det är det ena, det är lite utvecklingsförloppet. Där vet vi ganska mycket om hur en negativ utveckling ser ut. Det andra är att förklara varför väljer man faktiskt att begå brott i olika situationer. Och det är en annan fråga. Ja, men vad? Ja, det är ju det. Man har ju med sig en massa saker som givetvis då kan påverkas av hur man växer upp, självklart.
Men precis det där vill jag ju veta mer om. För jag vet att du driver ju ett jättespännande forskningsprogram som heter Minds. Mm. Där ni har kartlagt mekanismerna bakom brott. Och ni har följt Malmöungdomar födda 95, tror jag. Va? Mm. Berätta om det. Hur har ni jobbat? En lång historia, väldigt kort då. Ja. Vi har valt ut, eller vi har slumpat ut, drygt 500 ungdomar födda 1995, boende i Malmö 10 år senare, eller knappt 10 år senare. Och sen har vi då, än så länge, vi tänkte inte att det skulle ta slut än, men vi har samlat data vid fyra tillfällen. Vi började med föräldrarna, så det är tillfälle ett, och sen har vi då samlat data bland ungdomarna, eller med ungdomarna, vid fyra ytterligare tillfällen. Och nu idag är de då, vad blir det, 23. Mm. Ja, just det. Sista gången gjorde vi det när de var 19, alltså gick sista året på gymnasiet. Och vad vi försöker göra här, det är att komma åt lite mer än bara de här traditionella, ska vi säga, sociologiska eller kriminalsociologiska variablerna. Att komma närmare individen och individfaktorerna och sätta de här individfaktorerna i olika typer av miljöer som vi också då försöker skaffa oss kunskap om, för att försöka mäta hur interagerar eller hur samspelar individfaktorer med miljöfaktorer. Det där låter jättekomplicerat. Om du förenklar det för oss, så att vi förstår. Vad är det man får ut av det? Vad får man veta? Och då kan vi få veta, ungefär om vi säger så här, projektets rubrik. Vilka individer med vilka egenskaper i vilka miljöer med vilka egenskaper väljer att bryta mot regler? Okej. Okay. Och vad kan vi då göra åt det? Så, ungefär. Intressant. Berätta. Vad har ni kommit fram till? Ja, mycket enkelt då. Då kan vi säga så här. Merparten av de alltså ungdomar är det ju nu, som faktiskt rapporterar att de har begått brott. Och det är ju inte bara våld. Det är ju då allt från snatterier, stölder och så vidare. Dels karaktäriseras de då av, vad ska vi säga, en hållning till regler som är ganska negativ. De tycker det är okej att bryta mot regler. Och hur kommer det sig? Ja, det är ju det vi måste försöka förklara. Varför blir man en person som tycker att det är okej att bryta då även mot legala regler? Ja. Kanske för att det är ganska lätt att bryta mot regler. Det kostar ingenting att bryta mot regler. Vi har liksom ingen riktig konsekvens. Inga konsekvenser av att bryta mot regler. Det kan vara en förklaring. Mm. Det andra är då att det här också är individer som har en ganska dålig förmåga att kontrollera sina impulser, som vi kallar svag självkontroll. Så att i miljöer där man är provocerad, till exempel då i våldskapande miljöer, så har man svårt att bara backa, utan man slår till, man slår tillbaka. Och det är ju då någonting alltså det är ju en individfaktor. Ja. Det är två saker du har lyft fram här. Moral och självkontroll. Moral och självkontroll som två viktiga faktorer. Och det här har ju diskuterats mycket i debatten. Varför väljer vissa individer att begå brott? Det pratas om det socioekonomiska, det pratar om kön såklart, psykisk ohälsa. Är det något nytt i er forskning som ni har kunnat lyfta fram eller peka på som är liksom orsaker? Ja, alltså det som är nya i forskningen, det är ju att man kan just visa samspelet, det här som är lite komplicerat då, men att det är faktiskt så att vissa individer som har de här egenskaperna dels väljer att vistas i miljöer som också är problematiska, där det finns tillfällen där, ska jag säga, regelverket är försvagat, vi har ingen kontroll, det finns inga vuxna, det finns väldigt många andra likadana. Ja. Så att det är väl då det blir det som är liksom ingen bra kombination. Det är där, en väldigt dålig kombination. Shahab pratar ju här om maskulinitet och destruktiva maskulinitetsnormer. Är det någonting som ni har kunnat se? Som jag satt och funderade på hur jag skulle få ihop det där. Men jag måste nog tänka lite på det. Men det är mycket möjligt att en del av de här maskulinitetsnormerna då, alltså det är ett annat sätt att beskriva. Men det är ju typ bara män som begår brott. Nåja. Det tycker jag nog inte. Men du borde ju ha siffror för det. Ja, jag har siffror för det. Men i vårt material så är ungefär hälften av pojkarna, säger jag, eller de unga männen rapporterar så att de har begått brott. Och drygt 30% av flickorna. Mm. Skillnaden är att flickorna slutar tidigare än vad pojkarna gör. Och de begår inte lika grova brott. Så att det är en skillnad. Okej. Ja, det är ju intressant. Mm. I vilka situationer då begås brott? Under dag och skoltid, tänker jag. Det gör det också, ja. Ja, då. Ja.
både i skolan och under skoltid och i situationer som är då vad vi kallar oövervakade. Vad skulle och där det kunna vara till exempel? Ja, man hänger runt ute i miljöer där, vad ska vi säga, parker, allmänna platser, offentliga miljöer där, som är ganska, där ingen riktigt har kontroll på det som händer. Där ingen har ögon och öron och kan se. Ja, det är också intressant. Kan du säga någonting också om hur kriminaliteten har förändrats över tid? För det pratas så mycket om det, att viss brottslighet ökar, annan minskar. Ser kriminaliteten annorlunda ut idag jämfört med tidigare? Ja, det är en sån här fråga man diskuterar, men det beror på lite, svaret beror på vem du frågar lite grann, tror jag. Ja. Man kan väl säga generellt att den grövre brottsligheten har ökat. Frågan är ju då om det är fler som begår brott eller om man begår fler brott och grövre brott. Det är lite svårt att uttala sig om. Många hävdar ju att det kanske inte är så, utan att det är fortfarande ungefär samma mängd, men de är väldigt mycket brottsaktivare. Men sen har vi en annan typ av brottslighet då, som vi kanske missar i våra studier, och det är ju det man kan syssla med hemma vid sin dator. Och där, dit har vi inte riktigt kommit än. Den har ni inte riktigt fångat in ännu. Nej. Superintressant. Vi har fått tre perspektiv som liksom bygger upp för vår slutdiskussion, där vi ska snacka lite mer lösningar egentligen på kriminalitet och unga människor och mäns våld. Och som rubriken säger, är skolan vassare vapen mot kriminalitet än hårdare straff? Ja, om vi börjar där. Jag vet att du, Marie, har ju sagt att skolan är den mest outnyttjade preventiva miljön egentligen. Ja, resursen. Vad menar du med det? Du får utveckla det lite grann. Ja, det här är ju plockat det du säger nu från ett program som jag och en kollega till mig tog fram för 20-25 år sedan eller något sånt där, som vi tyckte var ett väldigt bra förslag till hur man skulle bygga upp det nationella och lokala brottsförebyggande arbetet. Och där, vi sa ju den bästa, absolut bästa resursen, det menar ju vi, det gör jag fortfarande och många med mig, det är ju familjen. För det är ju familjen som ändå formar eller ansvarar för uppfostran. Men sen menade vi att skolan är ju då liksom det bästa komplementet till familjen. Det är det som kommer sen, när barnen börjar gå hemifrån. Och man tillbringar mycket tid i skolan. Och om vi dessutom då anser att det är viktigt, utifrån den forskning vi bedriver, att det är viktigt att barn och ungdomar uppfattar att det är viktigt att följa regler. Det kanske låter lite gammaldags. Men... Och det är någonting man jobbar med. Och det är någonting man kan jobba med i skolans värld. Ja. Vi säger moral, va? Men att man har så att säga prosociala värderingar. Då för... Så en förlängning av familjen, skolan, och lite ordning och reda, som du alltid talas om nu när det är skolfrågor. Malin? Men då måste jag ju fråga, men på vilket sätt är skolan outnyttjad? För skolan ägnar sig jättemycket åt att lära elever regler och socialisera in i samhälle och jobba med värderings- och värdegrunden i skolan. Men vår bild var, eller vår uppfattning var nog snarare att i det brottsförebyggande arbetet så är skolan, eller har inte skolan varit en tillräckligt utnyttjad resurs, utan det är bara att se nu, vad är det man lyfta, det är fler poliser och som du säger hårdare straff, men skolan har inte riktigt samma fokus. Men det är ju frågan, alltså vilka krav, vilka förväntningar kan man ställa på skolan? Ska ju lösa allt i princip, den ska lösa, få miljömedvetna medborgare, och de ska vara trygga och inte begå brott, och de ska helst lära sig någonting också samtidigt. Vad säger ni, om vi släpper ordet lite fritt där, vad kan man förvänta sig av skolan egentligen? Alltså med de resurser som skolan har, typ ingenting. Alltså det kommer ju så här handla om det. Alltså så här, vi kan ju vilja kräva hur mycket som helst av skolan, men sanningen är att det är för stora barngrupper, för få lärare. Alltså så har vi jättemycket krav och idéer om hur vi skulle drömma om att skolan skulle kunna jobba, men det kommer ju aldrig hända om vi inte kan liksom lösa liksom grundproblemet, att det inte finns tillräckligt med resurser i skolan. Vad skulle du vilja se mer av? Vad ser du att de killarna du möter skulle behöva till exempel?
Alltså du menar i program eller i oh gud, det finns, men det finns ju så mycket. Det just det jag försöker säga, att det liksom finns så mycket så här våldspreventiva metoder man kan arbeta med, finns liksom så här varför finns inte liksom så här, det är någon form av så här psykiatrik eller vad heter det, skolkurator, de här grejerna, skolpsykologen, alla de här grejerna som har plockats bort liksom. Vi har ju haft jättemycket såna här grejer och det finns jättemycket program och, liksom, och lärarna vill jättegärna, de hör av sig och bara så, men vi hör att ni har ett jättebra program, men liksom så här ser det ut för oss. Kan ni klämma in något den här timmen? Ja. Det är svårt att jobba långsiktigt och förändrande på den där timmen som lärarna liksom ändå, och det handlar också om eldsjälar. Det handlar inte om att säga, det är inte en så här, det kommer inte uppifrån, det är alltid en eldsjäl som hör av sig och bara så här, men nu har jag lyckats frigöra lite tid för jag tycker det ni gör är så himla viktigt. Så lite frivillighet. Precis. Det är så synd att vi inte kan bygga en struktur för det, utan det bygger på eldsjälar som bränner ut sig. Oftast. Marie Torstensson, ja, nu lyfter du det allra viktigaste problemet, eller ett av de största problemen, oavsett om det är skolan eller, någon, eller en annan aktör då, inom det brottsförebyggande arbetet. Det är precis det du säger. Program, projekt, kortsiktighet, brist på långsiktighet och så eldsjälsproblemet. Alltså man bygger ju upp det brottsförebyggande arbetet på ett sätt som... Jag menar, gör det omöjligt att det ska fungera mer än väldigt korta stunder möjligen. Du tycker man duttar för mycket? Det är för man mig, ja. Det är väldigt mycket duttande. Malin, vad säger du om det? Ja, men här är problem på så väldigt många olika plan. Ja, men det är som ni säger, det är långsiktighet att man arbetar med det här. Det är vad är det som är i fokus i skolan. Vi har sett en svängning från mer sociala frågor till mer kunskapskrav, tester. Så man glömmer ganska mycket den sociala biten. Eller jag ska inte säga att man glömmer, jag tror inte lärarna nödvändigtvis glömmer det. Men det finns i skoldebatten. Sen är väl det allra mest besvärliga, det handlar om att skolan är en spegling av ett samhälle som är djupt segregerat. Och ett segregerat samhälle kommer liksom, det som vi säger, det klassfrågan handlar ju, det handlar ju till syvende och sist också om en klassfråga. Vilka resurser man har och hur delaktig man är i ett samhälle. Så jag tycker egentligen, alltså det är svårt för mig som utbildningsvetare att prata om skolan som brottsförebyggande, men det handlar ju om att mer... Alltså skapa medborgare som känner sig delaktiga i ett samhälle. Och då tänker jag att då är det lite det som kommer. Men så jag förstår att det inte är så enkelt. Men just det här med att det skulle vara mer regler, mer om ordning och reda. Det är ett ganska stort fokus i skolan. Nu tror jag att det är ett annat problem när det gäller prevention. Det är just att man säger att det ska vara brottsförebyggande. Om man då framförallt pratar om tidig prevention, och det kan ju ligga långt före skolan, det kan ju ligga inom hälso- och sjukvården eller då förskolan, ja, det är också en del av skolan. Men, och då kanske man inte direkt pratar om brottsförebyggande. Nej. Det är någonting som kommer långt fram, åtminstone kanske 12-13 år senare. Men det är ändå verksamhet som ska syfta till att förebygga en negativ utveckling. Men man ser det ju inte riktigt som brottsförebyggande. Jag kan se det som brottsförebyggande. Men det är ju ett pedagogiskt problem. Men jag tänker, det är ju en sak att prata om det i klassrummet så att säga, att jobba med värdegrund och annat. Men sen nämner du ju att ni har sett att ja, under raster och håltimmar att det händer saker, det är inte vuxna där. Vad skulle skolan kunna göra mer där? Är det också bara en resursfråga eller är det en inställningsfråga? Och det är ju den andra delen av det preventiva. Jag vill säga att ordning och reda då, eller... Det är den ena delen, men det andra är då det mer situationella, du säger då när det inte finns vuxna eller när skolan är slut och man inte kanske har någonstans att gå. Då skulle det ju kunna vara så att vissa individer väljer att hamna i miljöer som inte är särskilt lämpliga. Ja. Vad kan man göra för att bryta det då? Där skulle man ju då kunna, en tanke är ju då att man i skolan organiserar aktiviteter för att hålla barnen kvar. Som också är då där vuxna har kontroll över de här aktiviteterna, eller finns i miljön i alla fall. Det är ju ett sätt. När det blir stora problem, ja, då kanske man får samordna med polisen. Där kanske det har ju också varit en diskussion, ska polisen vara i skolan? På 90-talet så blev det ju väldigt fel att vara i skolan. Men det finns ju naturligtvis en plats där också. Men det är ju då när det faktiskt är problem. Ja.
Är det för sent? Nej, det behöver ju inte vara. Men att vi, att då är ju poängen att visa att här händer det någonting som inte är acceptabelt. Mm, och som alltså kan få negativa konsekvenser. Det är möjligt att det kan påverka vissa då att åtminstone begränsa den tydligheten. Ja. Malin, du vill komma in där? Nej, jag bara funderar på det här med att vara där det finns kontroll av vuxna. Och jag förstår vad du menar. Och det finns ju, alltså skolan har ju en tillsynsplikt i många fall. Men jag tänk, det handlar ju också om att göra tvärtom. Att faktiskt lära barn att vara ansvariga. Ja. Och kunna befinna sig i ett samhälle snarare än i en sluten skola. Jo då, men då är det inte alla som kanske klarar av den. Nej, det är ju ett problem det kommer naturligtvis. Så har det väl alltid varit och så kommer det kanske alltid vara. Men det är ju frågan hur man förhåller sig till det. Om man vill stänga dörren till skolan och samhället eller om man vill öppna den. Shahab, jag vill få med dig in i diskussionen. Du har själv gjort den resa som väldigt många andra gör idag. Du har tagit in ett nytt land, förstå koderna, hitta din trygghet och din plats. Vad var det för tankar och känslor du brottades med då, tidigare, som ung? När man växer upp? Mm. Oj, ja, men det blir så svårt att diskutera i det här, tycker jag. För då blir det så här, du kommer till ett land, då finns det risk att du blir kriminell. Liksom, bara för den, alltså, jag förstår kopplingen. Ja. Så att jag tycker att det problematiska där blir, alltså jag måste bara få säga det för att få det sagt, att så här, det finns ju en form av så här, både rasism och klassförakt när vi pratar om brott och våld. Att det är vissa brott och våld vi pratar om. Vi pratar inte om liksom så här, om överklassens brott. Liksom. Det finns ju mycket sådana grejer som missas. Så att det, med det sagt så kan jag säga så här, okay, men jag är uppväxt i destruktiv, alltså i en miljö som var liksom så här, ja, men socioekonomiskt utsatt. Och runt omkring mig, eller jag flyttar runt mellan massa sådana här. Och jag tror att det var mycket vad du var inne på, att man fick lära sig väldigt tidigt att man var den andra, att du var inte, du ska vara snäll och du ska vara skötsam och du ska vara tacksam, och det var så mycket krav på en att man bara skulle gå och vara underkasta sig och vara liksom, och hade alla ögonen på sig hela tiden. Vad gjorde det med dig? Ja, men det skapade osäkerhet, det skapade mindervärdeskomplex, det skapade självhat, det skapade internaliserad rasism. Alltså att man hatar sig själv, man tror att man är den fula ankungen och allt det där liksom. Och det är ju i kombination med att liksom så att det förekommer saker runt omkring en med alla andra unga människor som mår dåligt liksom, gjorde ju att liksom det var tillgängligt, och det var ett sätt också att få utlopp för det där, för det fanns ingenstans där jag kunde liksom så här få prata om det, för liksom jag hade inga trygghet med vuxna och så att, Det var ju så tillgängligt. Man fick ju sån kick av att ta droger eller slåss. Liksom. Det var ett sätt att för stunden må bättre, liksom, fast inte långsiktigt. Så sjönk man ju bara ner, mer och mer ner i skiten. Liksom. Men du har ju hittat en helt annan väg. Var skolan på något sätt en faktor där? Absolut inte. Absolut inte? Nej. Nej, berätta. Vad Nej, men där du? Var ju lärarna mobbade ut den. De visade ju väldigt tydligt att du är en bråkstake. Liksom, och man fick... Till och med när man inte hade gjort grejer fick man skit för grejer. Alltså det var ju jättetydligt hur man blev utpekad. Och jag har ju liksom en erfarenhet av att ha jobbat flera, liksom i 4 år på olika SIS-institutioner. Ungdomsanstalter, fast vi får inte säga att vi har sådana i Sverige. Så det heter SIS-institutioner. Och träffat över 150 unga som sitter inlåsta. Och de beskriver exakt samma. Att så här, men jag blev stämplat väldigt tidigt att jag var bråkstaken och sen kunde jag aldrig ta mig ur det. Ja. Att det var aldrig någon som såg mig. Och där var det också så här jättespännande, för jag jobbade via skolan där, och där jobbade vi väldigt små grupper med de värsta av de värsta killarna i hela landet. Så sitter jag med 5 stycken och jag kan liksom jobba jättebra med dem, och deras lärare kan jobba jättebra med dem. Det är en liten grupp där de använder sig av metoder som handlar om att se individen, att liksom säga okej, men vad är du intresserad av? Aha, du är intresserad av den här musiken, du kanske kan ta med den här låttexten in i svenskan och göra något av det liksom, att det fanns, och helt plötsligt så bara alla ungarna gick i skolan. Ja. Men här är ju ett glapp någonstans mellan individens drömmar och vilja att göra saker, och att man kanske inte blir sedd. Har du kunnat se det här i din forskning också när du tittar på faktorer? Nej, men alltså det är ju inte riktigt den typen av forskning. Nej. Vi kan ju inte se det du beskriver, absolut inte. Men jag kan... Det du beskriver är ju då mer differentierad
Alltså att man har olika, vad ska jag säga, olika program för olika individer. Mm. Eller olika skola för olika individer. Mm. Ja, ja, det kanske är så. Men vad skulle skolan kunna göra mer då för att kunna bli den här brottspreventiva kraften i unga människors liv? Vad skulle vi vilja se mer av? Har ni några funderingar där? Malin, vad tänker du? Nej. Du säger det görs redan mycket. Vad sa du? Du säger det görs redan mycket idag. Jag säger, ja, och jag tror inte man gör det och tänker på brott. Men man tänker ju på att man vill skapa, alltså man vill ju fostra goda medborgare. Och skolan ägnar sig ändå ganska mycket åt att fostra. Jag tror att det handlar, sen så handlar det ju också om den här synvändan. Det som du säger, att man har ögonen på sig om man kommer från en så kallad utsatt grupp. Det är också väldigt intressant i hur man pratar om olika typer av elever. Då pratar man, du säger att man är övergiven av vuxna, man är lämnad åt liksom. Mina barn när de är ensamma efter skolan, mina akademiker, de har frihet. Alltså det är hur vi pratar och föreställer oss om kring olika grupper av elever också. Där tror jag vi behöver fundera på hur gör vi detta? Vad gör det med skolan i hur vi organiserar? Att vi pekar ut vissa grupper av elever som problem som behöver liksom tas om hand på ett specifikt sätt, medan andra, ja men de är fria, behöver frihet och de behöver liksom utvecklas individuellt. Mm. Att här det handlar mer om synen på människor än om vad skolan gör. Men jag tänker att det behöver inte heller bara vara en nackdel att man lyfter fram eller vill nå ut till en viss specifik grupp. För det blir ett utpekande. Men du, Shahab, du har ju valt att liksom, vi måste komma förbi de här coola killarna som redan är inne i jämställdhetsbubblan. Vi måste nå de andra. Du pratar också om de andra. Och ser ett värde i det. Att det är så vi måste göra för att nå fram. Alltså, ja, det handlar om att skapa möjligheter, alltså, inte att, så här, att jag måste förändra de andra eller att jag ska komma. Det handlar om att så här, jag måste skapa möjligheter för den andra att få vara med här, för att vi stänger dem ute. Vi kan ju använda det här, alltså, så här feministkillekortet, att jag tittar, jag är nu den lite finare killen, jag är inte som er machokillar, och så tar man makt gentemot andra män. Och det är det jag pratar om, att vi måste komma förbi. Att vi kan inte använda de här frågorna genom att ta makt och få status. Utan så här, vi måste hitta ett sätt att öppna dörren så att det blir tillgängligt för fler och vara inbjudande. Mm. En applåd, ja. Vad härligt. Marie Torstensson-Levander, det pratas så jättemycket nu om fler poliser, hårdare straff och så vidare. Är det vägen för att lyckas få ner brottsligheten? Alltså, fler poliser är en väg. För att, som du säger, få ner brottsligheten, alltså utreda det som är, utreda brott, reagera på brott, finnas i miljöer där brott sannolikt kommer att begås och så vidare. Det är självklart att där måste man kanske sannolikt också förstärka. Men polisen är ju en del. Polisen kan omöjligt påverka allt som kommer att hända. Det kan man inte göra. Eftersom det som kommer att hända startar ofta väldigt tidigt i människors liv, och där... Och det måste polisen vara, polisen är ju en kraft, och jag tänker skolan kan ju omöjligt, de kan ju ta hand om vissa saker, men det är ett samspel med andra områden i samhället också. Socialtjänst, absolut, polis, kommun och andra. Mm. Vad är det mer som behöver lyftas upp, som behöver steppa upp för att det här samspelet ska fungera? Alltså jag tror den allra viktigaste frågan, oavsett samspel, det är att börja med frågan, varför begår man faktiskt brott? Vad är de centrala orsakerna? Och vilka är det då, eller olika typer av aktörer? Alltså vad är det vi ska påverka och vilka har störst möjlighet att påverka det? Sen kan man börja fundera på hur man ska samspela då, eller samverka om detta. Tyvärr gör man väldigt sällan det. Utan man börjar gärna i ett problem. Och så hur ska vi lösa det här blixtsnabbt? Istället för titta på orsakerna. Man hoppar över. Om man jämför med till exempel hälso- och sjuk- eller medicin. Där börjar man ju i de allra flesta fall. Man vet ju ungefär varför man får en hjärtinfarkt till exempel. Man börjar ju inte i ändan att vem ska, ja, hur ska vi göra det? Det där är ju intressant. Så din forskning och det ni har gjort. Nu är vi på politikerveckan i Almedalen. Vad får ni för gehör för detta politiskt? Inget. I alla fall inte så mycket. Vågar jag säga. Och jag har ändå hållit på med sånt här sedan 90-talet. Vad tänker du om det? Ja, det är tråkigt. Vad hade du velat se istället?
Ja, mycket mer satsning på forskning och alltså forskning kring alltså om kriminalitet, alltså en kunskapsbaserad praktik om vi säger så. När vi också pratar om det preventiva då. Ja, absolut. Alltså att brottsprevention är ju inget lattjo lajban. Det är faktiskt allvar. Mm. Både för förövare och samhället och brottsoffer. Och det får inte bli en populistisk fråga. Nej, det är en alldeles för populistisk fråga. Ja, intressant. Vi ska avrunda här nu. Jag vill faktiskt ge er alla chansen att säga någonting klokt på slutet här om vi återknyter till rubriken. Är skolan vassare vapen mot kriminalitet än hårdare straff? Denna tillspetsade fråga. Kan man säga så? Vad säger du, Shahab? Ja, det är ganska retoriskt. Det är självklart att det är det. Alltså, det är hårdare straff. Det är ingenting pekar ju på att det sänker kriminaliteten. Det har jag backup på där borta. Men jag vill också säga någonting om den debatt vi har nu. Där liksom man pratar jättemycket om kriminalitet, om gängvåld, om hela den grejen. Det är som jag var inne på innan. Det finns ett klassförakt, det finns rasism i det. Och att så här, man ska vara försiktig med det man hör, alla siffror och hela det här. Liksom. Alltså, vi kan ta så här, passkontrollen som exempel. Jag blir stoppad i passkontrollen 9 gånger av 10. Människor som ser ut som jag, vi blir ofta stoppade där. Det är liksom så det funkar. Så fort det står att man är född i någon Mellanöstern land så bara så här, stopp, vi ska kolla dig. Och sen så typ, kanske man kan göra statistik på det sen. Mm. Och bara så här, men folk som kommer från Mellanöstern, det är de som så här, tar in mest droger i det här landet. Förstår ni vart jag vill komma? Mm. Alltså vi måste också titta på vilka som blir mer kontrollerade, vilka som får hårdare straff. Alltså så här, själv vårt rättsväsende är inte så här rättvist. Det finns ju massa, det är ett rasistiskt rättsväsende. Det är återigen normen som du är inne på. Vi ska strax avrunda. Malin, vill du säga något slutligt om detta? Nej, det är ju som du säger, det är ju en retorisk fråga. Det är klart att det kan man ju säga att skolan antagligen är. Sen vet jag inte om jag tycker att det är det som är den viktiga frågan. Okej, nej. Ja, skolan. Ja, jag vet inte om man kan säga att det ena är vad. Alltså det är ju kompletterande verksamhet. Alltså hårdare straff för kanske ingen verksamhet, men skolan är ju på tidigt i livet ett vassare vapen sannolikt. Straffen kommer ju senare, men man kan ju inte säga. Jag håller nog inte med dig om att det inte har några som helst effekter. För det finns någon forskning som visar att det har effekter. Men alltså, vilket som har störst effekt, det vet vi inte. Den diskussionen får fortsätta. Jag vill tacka er så mycket för att ni kom hit och delade med er av era kloka synpunkter. Tack ska ni ha. Tack till er som har lyssnat.